Söder. Vi har buggat kväll efter kväll på Digilo-scenen. Och nu är han här idag. Ni känner igen honom från Barbados och Alcazar. Han har varit med i Melodifestivalen hur många gånger som helst. Jag kan lätt säga att han är en av Sveriges mest folkkära artister. Ikväll är han här på Matfestivalen i Skövde. Ge honom världens största applåd och jubel! Massa låtar. Det är ju så här att jag var med i Barbados. Här brukar det bli jubel skitsamma. Jag har varit med i Alcazar. Ah, det gick lite bättre. Ja, men då kör vi en Alcazar-låt. Jag tar en kör.